Var det här? Ja. Men vad är moskén? Moskén, ja. Okej. Och vad är det här då? Vad gör ni här? Socialhjälp, yeah, stöd, yeah, social, yeah. Kommunikation. Ja, kommunikation. Med samhället. Ja. Vad de ska gå, ibland när jag kommer här, jag vet vad jag ska gå, de bara skickar brev till vi. Så om man kan läsa svenska, det är svårt, så de kan komma här. Vi jobbar, vi tre killar, andra han jobbar i försäkringskassan ibland, han kommer sitta här, så hjälpa till ibland. Ja, vad fint, ja. Så ni är tre stycken, ja? Ja, vi är tre stycken, ja. Men lycka till! Ja. Har ni öppet, var har ni öppet tider? Ja, vi är öppna varje dag. Varje dag från? Varje dag. Jag är vaktare, jag jobbar på natt. Han jobbar för säkerhetskassa ibland. Hela tiden på natten också? Nej, jag är vaktare, jag jobbar på natt, så jag kommer på morgonen. Ja. Men det är från 9 till 5, eller? Till 5, ja. Okay. Ja. Tack. Ja.